Dag 413. Idag kommer det en hel del uppdateringar från öst. Efter att ha samlat alla sina styrkor i Bachmut tredubblade de ryska styrkorna plötsligt antalet attacker per dag för att låsa fast och överväldiga ukrainska styrkorna, vilket gjorde det möjligt för dem att generera ett lokalt genombrott. Ryssarna överskattade dock sin förmåga att hålla det nyvunna brohuvudet, och eftersom en sådan intensiv eldgivning var svår att upprätthålla länge väntade ukrainarna ut ryssarna, förstörde isolerade ryska specialstyrkor och tog tillbaka vad de hade förlorat. Förra gången sa jag att Wagnerstyrkorna gradvis flyttade alla sina formationer från flankerna till staden för att skapa tillräcklig stridsförmåga för att bryta igenom de sista kvarvarande men starka ukrainska frontlinjerna. Jag berättade också att ukrainarna utförde en framgångsrik motattack i söder, vilket gjorde det möjligt för dem att förbättra försörjningen till konfrontationslinjen. De senaste rapporterna tyder på att ukrainarna kontrollerar mera områden. Nya stridsbilder som släpptes av den ukrainska sidan avslöjade att ryssarna fortfarande inte har etablerat kontroll över stadion Avantgard. Filmerna visar hur flera ryssar lyckats ta sig in i byggnaden trots ukrainsk eld. Men senare samma dag förstörde ukrainarna byggnaden tillsammans med ryssarna, antingen genom artilleri eller genom att detonera de monterade minorna. De senaste ryska rapporterna tyder också på att ukrainarna fortfarande håller i höghusen tvärs över Kowalska gatan, vilket tyder på att ukrainarna hindrar ryssarna från att röra sig fritt på skolans territorium. Skolgården skulle vara en perfekt plats för att ha sina pansarfordon nära kontaktlinjen, så att bibehålla positionen i bostadskomplexet gör att ukrainarna kan vara på taktiskt samma nivå. Något västerut avvärjde den ukrainska första gränsavdelningen ytterligare en våg av attacker. Idag rapporterade en av soldaterna att efter Wagnerstyrkornas misslyckande igår hade ökat storleken på anfallsenheterna och skickade plutoner istället för grupper. Icke desto mindre slog Ukraina tillbaka attacken och likviderade minst 19 soldater under en sammandrabbning. I den centrala delen av regionen har ryssarna fortfarande inte kommit i närheten av järnvägen eftersom ukrainarna etablerade ett kraftfullt fäste på centralstationen. Som du kan se är centralstationen omgiven av en park där ukrainarna grävde skyttegravar och befäste den med olika föremål. Nya bilder visar också hur ukrainarna korsar gatan framför parken och etablerar positioner i ett av höghusen på denna gata. I övre mitten skedde många oväntade förändringar. Här genomförde ryska styrkor en mycket snabb attack. De undertryckte ukrainsk eld i hela regionen med intensiv beskjutning och handeldvapen, korsade snabbt järnvägen och började bryta sig in i byggnaderna. Ukrainarna missade ögonblicket att hindra dem från att korsa rälsen och var tvungna att dra sig tillbaka för att undkomma en potentiell inringning. Vissa soldater hävdade att operationen genomfördes av de nytillkomna ryska specialstyrkorna eftersom de fick ovanligt omfattande stöd för uppdraget. Det ryska brohuvudet visade sig dock vara svagt och ukrainarna skar av allt stöd till hissen och genomförde i slutet av dagen en motattack, minskade snabbt avståndet och återtog hela området. I den norra delen av regionen ser det ut som att ryssarna återerövrade gatan som de tidigare förlorat. Det har varit mycket fram och tillbaka i den här regionen, men de nyligen släppta stridsfilmerna visar hur ryssarna beskjuter ukrainska positioner i husen söder om Rose Alley. Att hindra ryssarna från att korsa gränden är väsentligt inte bara för stabiliteten i frontlinjen längs järnvägen, utan också för stabiliteten och försörjningen via vägen till Chromove. Bostadshusen längs stadens ytterkant tillåter ukrainarna att utöva betydande eldgivningskontroll över fälten och skogen, vilket är anledningen till att ryssarna för närvarande gett upp tanken på att erövra byn Chromove. När det gäller flankerna har aktiviteten här sakta ökat. Som ni minns överraskades alla av ett plötsligt snöfall som började den 31 mars och gjorde alla infanteriangrepp omöjliga. Under de första dagarna i april började snön gradvis försvinna och sammandrabbningar började ske på höglandet. Däremot blev förhållandena i låglandet ännu sämre eftersom det här allt höd snö samlas. Skyttegravarna förvandlades till simbassänger medan åkrarna blev till lera. I slutet av den första veckan i april började det torka upp och ryssarna började förbereda sig för attackerna genom att inleda artilleribeskjutning mot ukrainska positioner på fälten. Ukraina svarade ömsesidigt och började rikta in sig på ryska skydd i de närliggande positionerna. När det kommer till Chromove-regionen är en trädgräns det enda som skiljer ukrainska och ryska positioner åt. Och som du kan se involverar ukrainarna ibland stridsvagnar för att beskjuta ryssarna om de blir för aggressiva. Men för det mesta håller ukrainarna undan rysk infanteri med maskingevärseld, artilleri och drönarstöd. Sammantaget etablerade Ukraina en mängd befästningslinjer för att säkra Bachmutgruppens flanker. Och dessa befästningar fungerar i samråd för att skydda varandra. I själva verket försöker Wagnerstyrkorna överväldiga Ukraina med ständiga attackvågor. Och idag har ukrainarna slagit tillbaka 72 markattacker. Nyligen var siffran runt 25 per dag. Men trots en så hög intensitet i striderna har det inte skett några bekräftade ryska framsteg under de senaste 2 dagarna. Vi hörs i nästa rapport.